Uppgift 23. En noshörning kan få mycket långa horn. Ett horn växer cirka 0,5 cm i månaden. Noshörningens horn kan bli 155 meter. Ungefär hur lång tid tar det för att ett horn blir så långt? Det bästa ni kan göra är att omvandla först dessa i samma enhet. Ni kan inte lösa ett problem utan att ha samma enhet. Så om jag säger att 0,5 centimeter blir millimeter, så har jag 5 millimeter. Och 1,55 meter blir det 155 centimeter. Och blir det 1550 millimeter. Så. Kommer ni ihåg er en SVT? Det är nästan lika. Egentligen inte, men SVT. Vi skulle räkna ju tiden. Så vi måste sträckan dividerat med hastigheten. Okej. Här är det i månaden, står det här. Så den där måste vara 0,5 cm i månaden. Det måste vara hastigheten, förändringshastighet. Så om det är S, vi låtsas att S är den här då. Så har vi ju tiden är lika med S, som är 1550 dividerat med millimeter är det ju, dividerat med 5 millimeter per månad. Så har vi 15, eller 3, 1, 0, 310 månader. Om vi omvandlar den till år, så har vi 310 dividerat med 12. Så jag kan kanske ta fram min miniräknare där. 310 dividerat med 12. Det är 25,8. Det betyder 25 år i alla fall. Det är 25 år. Och sen om vi tittar på 12 multiplicerat med 25, så har vi 300, så har vi 10 månader kvar. Så 25 år och 10 månader. Om ni har skrivit cirka 26 år, det är också rätt. Det är inget fel att skriva så.